Teresa. Nu ska vi filma på ett fik här i Boden, Sveaborg. Och se om det finns något. Jajamän, det är vi. Vi har haft verksamhet här nu i 5 år. Och vi har haft café i vanliga fall, men då är det ju corona nu, så då har vi hållit på och ska öppna och återbruka. Återbruka. Det är filmat här förut en gång, visst är det? Jajamän, Paranova har varit hit. Ja, det är spännande. Men det var ganska länge sedan, eller? Ja, vad kan det vara? Det är 3 år sedan, eller? 3 eller 4 år sedan. Ja, okej. Med Tobias och Joel och så var det 2 andra som var med också. Har det hänt något nytt sedan de var här? Ja, ibland är det ju väldigt mycket aktiviteter. Vi har ju knackningar, vi har ju folk som pratar, rör i håret, låter som möbler flyttas. Vi ser skepnader, framförallt mellan toaletten in på kontoret. I fönstret inne i biblioteket har vi sett någon som står utanför, och när man går ut och kollar så är det ingen där, även fast man ser kvar där. Men det är ju snö här nu också. Så det borde ju inte synas. Nej. Var det snö då också? Jajamän! Alldeles nysnöat, och det var ju inte ett spår. Vad spännande. Ja. Men kan vi gå runt och kika lite? Ja. Ska jag rosa er eller? Ja, tack gärna. Vi kan gå ner i köket, det ser lite hemskt ut där. Ja, det spelar jag. Det gör ingenting. Här nere när vi har olika aktiviteter, typ att vi håller på och bakar eller gör i ordning och maten vi har haft det, så har vi förkläden, ja då knyter de upp dem och sånt där. Man kan höra någon vispar och man känner att någon står bredvid den. Så att det, och de här har ju varit igång lite grann och lekt. Så Vad att kul. det är väl, man kan höra när man är där uppe, man hör att det är någon här nere, fast man vet att det inte är någon. Ja. Så det är lite intressant. Ja, för när jag såg deras film att ni hade pratat om att ni ser skuggor här också. Jajamän, i trappan upp. Ja. Då ser man kan stå här, så ser man när någon kommer ner, och man tror att det är någon som kommer, och då är ingen där. Vad frän. Jaha, det här är en annan ställe. Nu ska vi gå vidare. Så här såg det inte ut när de var här och filmade. Nej, det gjorde vi inte. Men vi har alltid haft servering här. Ja. Ja. Här har vi haft nycklar som har försvunnit. Vi sätter dem alltid, medan vi arbetar, så sätter vi alltid nycklarna på ett specifikt ställe. Och det är här då. Ja. Men då när vi skulle ha nycklarna var de inte där. Då hittade vi dem inne på kontoret. Och det har ju blivit som en grej, direkt man kommer in och sätter man nycklarna dit. Ja. Så att det är ju så det är. Lådorna här har varit öppna, nu är det jag som har varit där och grävt. Men de brukar öppna, säger jag. Och sånt där. Här inne har vi i vanliga fall när vi har fikat, så har vi bibliotek. Men nu har vi det mera som köksavdelningen får återbruka. Ja. Här inne känner man ofta att man inte är ensam. Och då är det ju att man kan höra någon som pratar fast det inte är någon här. Man kan vara där ute och man tycker att man hör röster, och det är ingen som går utanför eller någonting. Ibland kan det höras när folk går förbi och pratar, men man hör skillnad. Ja, det blir lite dovare. Ja. Man hör inte alltid ord om vad de säger. Ja. Och här då, alla bord brukar vi ha som det är. Förutom där har vi satt till några extra bord. Men här när man serverar och grejer kan man känna, dras det förkläde, håret tas i och lite sånt där. Gäster som har varit här och har hört någon som har pratat. Det är ju tak. Det är ju ingenting ovanför det här, ända fram till den där väggen. Nej, det är platt tak. Och då hör man ju här då hur det flyttas möbler och
Lite sånt där. Och det kan höras här uppe också. Är man där nere så kan man höra att någon flyttar på stolar här. Det hörs ju så tydligt. Mm. Om det är någon som går i huset där uppe, hör man det hit? Nej. För att vi stod där jag och Mona pratade, då hörde jag någon som gick här uppe. Mm. Nej, det hörs inte, för det sitter inte ihop huset. Hörde du det du, Mona? Du hörde inte det? Nej. Ja, och då när man står här och tittar in ditåt, så har man ju direkt till höger längst bort, så har vi toaletten. Och så till vänster så har vi kontoret. Och där brukar vi se hur någon går, vi ser den skugga. Och en av mina medarbetare satt på stolen där och var helt säker på att en annan medarbetare kom gående därifrån. Och han vände sig om och pratar med henne. Och ska prata med henne. Då blev han så himla platt, för hon sitter ju där. Och han var helt säker på att det var hon. Ja, okej. Okay. Mm. Ja. Så att man ser sånt där. Och nu ser jag jättemycket. Ja. Mm. Jag vet inte om det ser. Var det någon som kom förbi? Nej, jag ser det. Ja. Jag tror det. Det känns som det. Som att det är någon här. Ja. Kan vi gå in dit och se om det var, där har det också hänt lite grejer. Här hade vi förut ett kafébord. Och då har vi en liten skrubb där inne bara. Folk som har suttit här och fika har hört hur någon har pratat där inifrån. Ja. Och det är ju en jätteliten skrubb. Den är ju som bara härifrån till dit. Ja, de har hört att de har haft en kommunikation utan något slag, inte vad de har sagt, utan det är sorg. Ja. Mm. Här inne känner man ofta att man är tagen. Men det där är den här skrubben jag pratade om. Ja, det är typ som en garderob. Här inne känner man ofta att man är iakttagen och man är aldrig ensam med här inne. Och det är därifrån toaletten. Ja. Och det är där nu kände jag att det var någon som var bak i nacken på mig. Så att och den här toalettdörren, den brukar ju mellanåt öppna sig. Mm. Jag hoppas att man har fått nätt. Ja, ibland och ibland inte så ja. Gör den. Ja. Här har vi städskrubben, vi har hört knackningar ifrån den eller dörren typ. Jaha. Så här och det. Okej. Okay. Mm. Bastun används inte och därifrån har det varit tyst. Ja, det är ingen som vill basta. Nej, det är ingen som vill basta, jag vet inte varför. De känner väl inte för det. Okej. Okay. Ja, vi har kassaskåp alldeles här bak i också. För det har varit post här en gång i tiden. Ja, post. Men nu är det lite grann eftersom vi har folk med möbler. Men när vi stänger den på kvällen, när vi inte hade möbler där, då när vi kom upp så var den väl öppen så där mycket när vi kom dagen efteråt och så. Ja. Så att det är en del man känner. Ja, precis. Ja, jag sätter ut lite grejer en månad sen. Det är nog rätt. Ja, det måste man ju. Är det någon här? Är det någon? Kan ni gå och klappa Kasper på huvudet?
Kan ni presentera? Kan du gå och röra vid Kasper? Han är inte farlig. All right.
Thank you.
Kan du lägga handen på apparaten så den blinkar upp till rött? Så, nu slocknade den. Ett barns höjd. Är det någon här så kan ni gå mellan lamporna. Ena vid köks som leder ner till köket. Det låter ju som det är. Det är en fladdermus där uppe. Kan ni få den att snurra lite mer? Om ni nu är här kan ni gå och klappa på Kasper så jag får veta att den verkligen funkar. Fick ni Kasper? Mm. Men den är inte Kasper. Jo. Jag tyckte det var passande namn. Men den börjar lysa när jag går förbi. Se vad nära du var. Ja. Ska jag ta med den här ner eller?
Ja, det kan du göra. Se om det finns någon här inne i köket. Jag går upp och ser om det är någon som aktiverar kastar. Mm. Är det någon som brukar, vem som brukar vara här inne och investera? Alltså, nu har den där tänds. Nu har jag gick förbi. Jaha. Den lyser konstant på den, så vinden ligger där och blåtar. Mm. Den blir också hela tiden. Nu är det tråkigt. Det är ingen som vill gå och testa och visa att Kasper funkar. Man behöver bara röra igen. Ja. Klappa på skallen så. Ja. Ska jag visa hur man gör? Sådär. Men gud. Och jag är för långt ifrån. Ja. Nu lyser hela det. Mm, ja, du har någon med dig förmodligen. Mm. Så nu är de här uppe i orange för oss vånas. Ja. Jag skulle vilja att de rörde på halskar som man får se. Ja, det skulle vara kul. Var det här du sa eller? Ja, det lät som det. Hör den nu där uppe?
låter ju som att det är ungar som får springa omkring. Men det är ju ingenting där. Vi tar hela vägen. Mm, konstigt. Kan ni knacka? Kan ni knacka en gång till? Ja, nu får jag byta batteri snart. Man hinner inte. Men det är tråkigt att de inte har känner på kaffe. Jo, men det vet inte jag. De har som aldrig vill ha bevisat att de funkar. De rörde inte där inne på kontoret. Nej. Jag frågade där inne, men där tyckte jag fick ett ganska tydligt svar att nej. Det lät som ett barn då. De inte ville. Ja. Man får väl tacka för pratstunden då när de inte ville testa Kasper.